Hei, jeg heter Henrik Gjertsen og er transplantasjonskirurg på Huddinge sykehus, altså Karolinska sykehuset i Stockholm da, på Huddinge. Så hej Henrik och stort tack för att du ställer upp och pratar med oss på MOD om transplantation av njurar. Och njurar är ju det organ som allra flest personer behöver på väntelistan. Ungefär 80% av alla som står på väntelistan är i behov av en ny njure, vilket är i dagsläget omkring 650 personer. Om vi börjar lite grann, vad är den största anledningen eller orsaken till att man får njursvikt? Det är ju slik att de allra flesta drabbas ju av glomerulonefrit eller nefriter, alltså som är en slags autoimmun sjukdom som drabbar folk egentligen utan speciell bakgrund. Det är väl något man har med sig som gör att man insjuknar med det. Sen är det fortfarande väldigt många i Sverige som får njursvikt på bakgrund av diabetes och högt blodtryck. Men de flesta är som sagt en sjukdom där man, så vitt man vet nu, inte kan påverka förloppet. Är någon skillnad mellan vuxna och barn som får njursvikt? Ser det annorlunda ut? Ja, barn drabbas ju för det mesta av, alltså i enda större grad av medfödda tillstånd. Alltså, där är det ju färre som insjuknar på grund av sjukdom eller saker man kan åtgärda. Det är ju en del som får infektioner som slår ut njurarna, men de flesta där är ju antingen medfödda missbildningar som skadar njurarna eller medfödda sjukdomar. Vad är det som gör att det just är njurar som så många personer behöver? Ja, det är väl det att det finns kanske inte så extremt många hinder för att transplantera njurar, och för varje donator så får man ju alltid två organ så man kan rädda två patienter eller hjälpa två patienter. Och även om man inte hinner transplanteras inom kort tid så har man ju dialys i olika former som gör att man klarar sig längre. Andra organ är det ju ofta slik att om man inte hinner att transplantera så dör man ju, alltså lever, hjärta och lunga, så antingen transplanteras man eller så avlider man. Och då, i och med att det är brist på organ, så har man ganska smalt nålöge för att komma upp på väntelistan för de andra organen. Njure kan man ju transplantera och man kan vänta några år och transplanteras senare. Ibland blir det också så att om man har blivit transplanterad med ett annat organ, till exempel lunga, hjärta eller liknande, då, så behöver man få en ny njure efter ett tag. Vad är det som gör att det blir så? Det är flera anledningar till det. Det ena är ju att väldigt många av sjukdomarna som drabbar andra organ har en viss njurpåverkan också. Har man allvarlig leversvikt så påverkar det också njurarna, och transplanteras man med hjärta, lunga eller lever så är det ganska stor kirurgi som kanske innefattar stora blödningar, stora transfusioner, och det påverkar njurfunktionen ganska kraftigt. Så en stor transplantation med ett annat organ ger en viss sväckning av njurarna, men sen så må man ju ge immundämpande mediciner, och grundstenen i vår immunosuppression fortfarande är ju preparat som påverkar njurfunktionen negativt. Och där har vi blivit mycket bättre de senaste åren, men om man backar 15-20 år så var man ju så extremt rädd för avstötning av hjärta och lever att man kanske överimmunosupprimerade, att man gav för mycket medicin och därmed också skadat njurarna i större grad än det som är nödvändigt. Kan du berätta lite grann hur väntelistan fungerar för njurar? Väntelistan är ju kategoriserat efter blodgrupp, och då vet vi också hur länge folk har väntat eller när man blev satt upp på listan. Och så har man beräknat eller undersökt om det finns
vävnads, alltså antikropper mot vävnadstyperna som kan göra det svårt att transplantera. Och den väntelistan uppdateras i alla fall här i Stockholm 4 gånger per år. Och där är alla listad, en del blir ju stående väldigt länge på den om det är svårt att hitta en njure till dem, och en del kan riskera att bli transplanterad ganska raskt beroende på blodgrupp först och främst. Man har ju regionala väntelister, men ni samarbetar också nationellt. Hur ser det ut? Ja, där är det lite olika från organ till organ. Speciellt när det gäller njurer så har vi väl i princip enbart regionala väntelister. De andra organen så har vi ett tätare nationellt samarbete, rätt och slett för att om man inte hittar en lever eller ett hjärta så riskerar ju patienten att dö. Men så njurlistan är regional, och vi transplanterar våra patienter, och i Västsverige transplanterar sina patienter. Sen har vi ju ett väldigt tätt samarbete i Skandinavien, och där är njursamarbete kanske mycket mer utvecklat när det gäller utväxling av njurer, och hela Skandia Transplant som startade upp i 1969 blev ju instiftet för att kunna matcha njurer bättre med mottagare. Så varje gång vi har en donator här och har karakteriserat vävnadstyperna, så finns det ju tvang att skicka iväg minst en njure efter vissa kriterier om det finns en mottagare något annanstans i Skandinavien som den njuren matchar perfekt till, eller om efter vissa kriterier om det är en patient med som är väldigt immuniserad men som då kan acceptera den njuren lättare. Men det är på en måte i hela Skandinavien och inte enbart inom Sverige. Mm. Hur ser det ut på ganska många barn som behöver en ny njure, har ju i många fall en närstående mamma, pappa eller farmor, mormor eller liknande som kan tänka sig ställa upp som donator. Men finns det specifika då väntelister för barn om man tittar de som kanske inte har en levande donator? Nej, det finns inte någon speciell barnväntelista, men det är som du säger att de allra flesta barn blir transplanterat med någon anhörig eller någon levande donator. Sen är det ju en del fall där det inte är lämpligt eller inte möjligt, och då vill ju det flaggas på väntelistan i den grad att man prövar ju att ge yngre organ till barn, eller sågar om det finns sågar en barndonator som vi inte har så väldigt ofta, men det händer ju, så prioriterar man att ge de organen till barn även om det inte är en lokal mottagare, då skickar vi iväg det ofta. Så ni på Huddinge, ni transplanterar både vuxna och barn? Ja. Hur många njurtransplantationer gör ni ungefär årligen på Huddinge? I fjol, alltså 2021, så gjorde vi 118, och året innan 116 tror jag, så vi gör lite mer än 100 per år. Vi har ju ett samarbete med Uppsala, så att när vi har en avliden donator så går en njure till oss och en njure till Uppsala, och vice versa när Uppsala har ansvar för uttagsverksamheten. Vi delar ju på den, så vi har uttagsverksamheten hos oss varannan vecka och Uppsala den andra veckan. Och det gäller både koordinatorerna och kirurgerna som då drar ut och äntrar organ. Förra året 2021 var det 118 personer som donerade njure som levande donator. Hur många av de här transplantationerna och operationerna gjorde ni på Huddinge? Vi gjorde 33 transplantationer med levande donator hos oss i fjol. Så någonstans mellan 25-30% av transplantationen är med levande donator. Och visst är det så att när man är en levande donator, så gör de här operationerna och transplantationerna görs en viss veckodag som det är inplanerat? Ja, onsdag är vår transplantationsdag för tiden. Det har varit lite andra dagar också, men vi prövar att göra det mitt i veckan. Måndag är en dålig dag och fredag är en dålig dag. Men för tiden är det onsdagen när vi gör det i operationen.
Arbetar du både med donations, alltså så här uttagsoperationen och med själva transplantationskirurgin? Ja, jag och en kollega Johan Nordström, vi opererar i princip alla våra levande donatorer. Och så är jag ute och hämtar organ från avlidna donatorer också och transplanterar. Visst är det så att det är en liten annan typ av kirurgi ni genomför när ni har en levande donator som donerar en njure till någon närstående eller släkting eller vän? Ja, det är väl inte någon annan operation annat än att den är ju planerad, den görs på dagtid. Vi kan ju inte vara lika frikostiga med kärllängd och anatomi på en levande donator. Så det är lite kortare kärl, men det är ju planerad och på dagtid. Det är ju kanske den största skillnaden. Och så blir det ju mycket kortare ischemitid, alltså mycket kortare tid från man tar ut njuren till man sätter in den. Man har ju olika blodgrupper, A, B, AB och 0. Och hur fungerar det vid en njurtransplantation? Om man står på väntelistan, kan man få en njure från alla blodgrupper? Nej, då är det ju slik att är du blodgrupp A, så kan du få en njure från en blodgrupp A-donator eller en blodgrupp 0-donator. Har man blodgrupp A, så har man antikropper mot blodgrupp B. Och då, de som är blodgrupp AB, de har ju, kan ju i princip motta från alla. Och de som är blodgrupp 0 ska helst ha organ från blodgrupp 0-donatorer. När det gäller avlidna, har vi en levande donator, så kan man ju förbehandla mottagaren och filtrera bort dessa blodgruppsantikropperna och ge medicin så att de inte återställs direkt, men och att patienten då blir på sätt och vis tolerant mot den blodgruppsskillnaden. Men det kräver en förbehandling som vi inte hinner med vid en avliden donator. Njuren är ju det organ som faktiskt klarar sig längst utanför kroppen. Hur ser det ut med tiden? Du sa att när man har en levande donator är såklart njuren väldigt kort tid utanför kroppen. Men hur brukar det se ut vid avliden donator? Hur lång tid klarar sig en njure? Svaret på den frågan beror väldigt på var i världen man sitter. Vi har ju ganska korta resvägar här, och det är kanske lite grann fördelen med att vi har ett regionalsystem. Men 24 timmar säger man väl att en njure ska kunna klara sig bra, men ju kortare ju bättre. Men andra länder, där har man ju en nationell, där det finns nationell allokering eller eurotransplant, och vi sågar har allt inkluderat i flera länder i Europa, så accepterar man ju upp till 36 timmars kallishemitid. Är det någon skillnad för mottagaren om man får en njure från en avliden donator eller från en levande donator? Då tänker jag egentligen specifikt på hur njuren kommer igång och hur transplantatöverlevnad och eftervård och liknande. Resultaten är ju lite bättre med njure från levande donator. Alltså, när det gäller njurens överlevnad, patientöverlevnaden är likadan. Men resultaten vid en levande donator eller njure med en levande donator är lite bättre. Hvis man ser på 5-årsdata och 10-årsdata. Om man tittar på själva transplantationen, operationen, hur stort ingrepp är det att få en ny njure? Nej, men det är en stor operation där man ska koppla njuren till stora blodkärl och stänga av cirkulationen då ner till det ena benet över en viss tid medan det sys in. Så det är en ganska stor operation. Och väldigt många av våra njurpatienter är ju ganska sjuka på annat sätt också. Kärlsjuka, hjärt- och lungsjuka, så det är en ganska stor belastning det här. Ungefär hur lång tid tar en njurtransplantation? Det kan ta från 1,5-2 timmar till
en hel dag hvis det er komplisert og svårigheter å få blødningskontroll og så videre og så videre. Men vanligvis så tar det vel 2-3 timer. Det händer ju ibland vid en transplantationsoperation eller vid uttagsoperationen att man upptäcker att det donerade organet kanske inte håller den kvalitet man först trodde och att transplantationen måste avbrytas. Hur vanligt är det vid njurtransplantationer? Det vill jag säga är ganska sällan eller så var extremt sällan. Vi utreder ju donatorerna så ganska intensivt. Vi gör CT-undersøkelser innan for å kartlegge om det skal være tecken til malignitet eller annet, og vi prøver jo å ta, nå snakker jeg om avlidende donatorer, prøver å ta rede på journalkopier og se om det har vært noen sykdom som eventyrer organfunksjonen. Så det er selvsynt at vi må avblåse av den grunnen når vi først har startet prosessen. Sen hender det jo at man tycker att donatorn inte är lämplig, att njurfunktionen redan är för dålig i den angivna donatorn eller att man hittar saker som omöjliggör transplantation, en cancer ett ställe eller liknande. Så det händer ju av och till att man upptäcker saker under själva uttagsoperationen, men det är inte så ofta. Det är inte så ofta. Hur ser det ut vid levande donation? Nu måste det vara ännu mer sällsynt. Det tror jag att jag kunde ha upplevt en enda gång här på Huddinge i de 20 åren jag varit där att vi upptäckte något på njuren i det vi stod och skulle operera ut den. Och det var rätt och slett en nyupptäckt tumör som hade slinkit genom vår diagnostik. Det är många, många år sedan. Och det var en donator som var utredet och så blev det ingen transplantation och så kom processen igång 3-4 år senare och så gjorde vi ingen ny undersökning och så hade det uppstått något i mellantid. Så nu har vi ju krav på färskare undersökningar. Hur ser det ut om man då har blivit transplanterad med en ny njure? Hur ofta behöver man vård på IVA till exempelvis? Det är ju kun hvis det oppstår oventede komplikasjoner. Våre njurmottagere, de havner på vanlig oppvakningsavdeling og sen kommer opp til avdelingen. Og det er kun hvis det blir alvorlige komplikasjoner at våre njurpasienter krever IVA-vård. Så det er sjelden. Hvilke er de vanligste komplikasjonene i samband med en njurtransplantasjon? Det er jo blødning, infeksjoner. Det er jo liksom det vanligste, eventuelt urinlekkasje hvis man har ulykke med urinkoblingen. Og hur ser det ut om man tar komplikationer från en levande donator som också befinner sig på sjukhus och opereras? Vad är det för vanliga komplikationer för en levande donator? Det är ju risker med all kirurgi, men komplikationerna hos dem är ju sällsynta, men de kan ju också få lunginflammation, blodpropp eller sårinfektion eller sågar blödning. Alltså det har ju hänt, men vi kämpar ju intensivt för att vi inte ska utsätta våra levande donatorer för risk. Så det är tungt pådrag och seniorkirurger som gör de operationerna. Ungefär hur lång tid efter att man blivit transplanterad blir man kvar på sjukhuset? Ja, numera så ligger man väl inne kanske en dryg vecka, 7-8-9 dagar, hvis allt går efter plan. Och det är ju det vi behöver nästan för att kunna ställa in immunsuppressionen och få medikamenten upp i de nivåerna vi vill ha dem. Och som levande donator blir man kvar ungefär lika lång tid då? Vi skriver våra levande donatorer ut på dag 5 postoperativt. Men det är för att vi opererar på onsdag och det blir till att de ligger till måndag. Vi hade säkert kunnat skriva hem ganska många några dagar tidigare. Nu berättar du med att man har
regionala väntelistor när det kommer till njure. För det finns ju någonting som heter urgent call och kind request som man arbetar med för andra organ. Men det är som ett typ av akutlarm man skickar ut. Och det är ingenting som ni använder då på njursidan då? Nej, alltså det kan väl hända att om man har ett njursjukt barn eller en väldigt speciell situation, att alltså vi känner varandra ju väldigt gott i Sverige och i Skandinavien, och vi är ju inte, vår transplantationsklubb är ju inte så väldigt stor, så det händer ju att man lyfter telefonen och ringer och ber om hjälp, sån är det ju, men det är inte formaliserat slik som det är när det gäller bland annat lever, att vi kan gå ut med ett larm och har rätt till att få första matchande organ från hela Skandinavien. Det systemet finns inte på njuren. Men det är ju lite grann också för att i och med att det finns möjlighet att dialysera, så är en person lika kritisk. Ja, men precis. Du, backar jag tillbaka lite grann och pratar med de levande donatorerna här. Ja. Hur brukar de må direkt efter att man har donerat en njure på uppvaket och liksom några dagar efter? Känner man av att man har blivit av med en njure? Nej, det är, nej. Men det är klart man känner av att man har blivit opererad till buken, och det känns ju. Det är ju, även om vi nu opererar med titthålskirurgi, laparoskopi, så och buksnittet är ganska lite, men vi måste ju ha ett hål för att få njuren ut. Och det är klart att själva operationen på insidan är ju lika stor som det den var med öppen kirurgi, så det är klart att det är ju smärtor postoperativt, och en del är ganska trötta och känner av det ett tag efteråt. Sen så ska man ju, som heter annan kirurgi, är det varsom med att lyfta tungt och ta det lite försiktigt i början. De flesta blir i alla fall sjukskriven i 4 veckor till de kommer till vårat återbesök. Men sen på lite sikt så är ju, skall det ju inte påverka fysiken eller personen att man har donerat en njure. Det är ju på en måte hela vårt koncept. Den kvarvarande njuren hos en levande donator ska ju så här kompensera upp för att man har donerat en njure. Hur lång tid tar det ungefär innan njuren eller kroppen har ställts in på sin nya situation? Det börjar ju med ganska raskt. Det är klart, dagen efter att vi har tagit ut njuren så har man ju halverat njurkapaciteten till donatorn. Men sen börjar ju den att jobba lite kraftigare. Så i löpet av de första 1 till 3 månader så har den väl ökat på det den kan öka. Men den vill ju aldrig gå upp till 100%. Den kan liksom inte ersätta den tappade njurfunktionen till 100%. Det kan den ju. Men en del starkare blir den kvarvarande njuren. Långsiktigt då, hur mår de här donatorerna som har donerat en njure? Finns det någon forskning eller någonting som säger någonting om det? Ja, absolut. Det har vi ju. Det finns ju fina data både från Sverige och från Skandia på uppföljning av njurdonatorer. Och det finns ju självklart några som har fått njursvikt. En del, några har ju fått njursvikt på grund av en kronisk njursjukdom som inte blev upptäckt under utredningen. Det har ju hänt. Och sen så är det ju viktigt att man går till kontroller och följer upp så man upptäcker tidigt om man skulle vara på väg till att utveckla antingen diabetes eller högt blodtryck, som kanske är den största hotet mot njurfunktionen för en som har kun en njure. Så man har ju mindre njurvolym eller njurmasse att frete på om man skulle drabbas av något som påverkar njurfunktionen. Så det är viktigt att man behandlar sådana tillstånd väldigt aggressivt, alltså speciellt blodtryck och eventuellt om man skulle riskera att utveckla diabetes. Vem är det som följer upp de här donatorerna? Är det ni eller är det den mottagning som finns exempelvis där man bor? Vi tar donatorerna hit till kontroll efter 1 och 1 månad och 3 månader, och det är liksom den
kirurgiska uppföljningen. Sen så är det den njurmedicinska klinik som utredet donatorn som har ansvar för att följa upp på sikt. Och då blir det kontroller lite olika från ställe till ställe, men varje år eller vartannat år. Sverige har ju börjat implementera en ny donationsform som heter DCD, vilket står för egentligen kontrollerad donation efter cirkulationsstillestånd. Den här donationsformen är ju en etablerad donationsform i många andra länder i Europa, men har börjat implementeras här nu i Sverige. Hur ser det ut just med donation av njurar från DCD-donatorer? Detta startade vi upp i Sverige i 2018 som ett pilotprojekt, och efter den första piloten så skulle det utvärderas, så 2019 så var det ganska låg aktivitet innan liksom alla de formalia var klara, men så har vi ju kommit gott igång, och i fjol så hade vi väl 27 DCD-donatorer, så då har det ju blivit transplanterat någonstans drygt 50 njurer från slike. Vi hade 17 DCD-donatorer i Stockholm i fjol, och skickade ju då under normala omständigheter som sagt en njure till oss och en njure till Uppsala. Och det har ju så långt varit ett väldigt positivt tillskott och ökat donationsfrekvensen ganska avsevärt. De startar ju lite trögare. Det tar lite längre tid innan de får fullgod funktion. Och i och med att vi inte har hållit på så länge hos oss, så vet vi ju inte hur våra DCD-njurer fungerar på lång sikt, men vi vet ju bara utifrån vad vi har gjort de senaste 3-4 åren. Men data från andra länder tyder ju på att de har lika bra funktion som njurer från avlidna donatorer efter den klassiska donationsformen. Hur är det nu med DCD? Om jag står på väntelistan, behöver jag få någon information? Nej, nu har vi inkluderat det som en rutinåtgärd. Så på njure så är det vi som bestämmer om vi ska ha DCD eller DBD njure och sätta in. Men patienten får såklart reda på vilken typ av njure den har fått. Vad tror du, nu har vi sett en bra ökning här av DCD-donatorer i Sverige, men vad tror du på sikt det kommer göra för antalet njurtransplantationer med DCD-donatorer? Det är klart det är ett stort potential, för detta är ju donatorer som vi inte har kunnat använda tidigare. Och detta gäller ju väldigt många patienter där man avslutar behandlingen på intensivvården för den är utsiktslös. Så där finns ju potential för att det fortfarande kan öka, absolut. Och framförallt så har vi ju inte implementerat detta här på alla donatorsjukhusen än. Nu är det fortfarande ett fåtal sjukhus som praktiserar DCD, och det kan vi ju utvidga. Och det jobbas det med att utvidga. Ja, den formen har ju väldigt bra potential att ge fler svårt sjuka personer ett liv tack vare att vi får fler donatorer. Absolut. Om du skulle blicka lite grann mot framtiden, vad tror du att vi kommer kunna se för förbättringar och framsteg inom just njurtransplantationer? Ja, alltså det stora inom all transplantation är ju om vi kunde inducera tolerans hos patienterna så de slapp att ta mediciner. Det jobbas det ju väldigt intensivt med, och det har det varit jobbat med väldigt länge utan att man kanske har löst eller klart att
öppna den boxen helt och hållet. Men det jobbas det med och folk har, och vi har fortsatt tro på att vi ska klara och skapa en modell där man kan antingen minimalisera immunsuppressionen eller så var plocka den helt bort. Rent tekniskt så har man ju transplanterat på samma sätt i 60 år snart, så jag tror inte man kommer att göra så mycket annorlunda rent var man placerar njuren, men vi jobbar ju med och det gör Göteborg också med att transplantera minimalinvasivt, alltså sy njuren in med robotassistans för att bättre postoperativ problematik i förhåll till bukvägg och ärrbråck och så vidare på enkelte patienter. Sen så jobbas det ju med nya mediciner också, kanske inte i lika stor utsträckning nu som det gjordes för 10-15 år sedan, men det utvecklas ju stadigt nya mediciner. Så absolut potentialer för att man ska bättre livskvaliteten efter transplantation. Sen så har det kommit intressanta data från USA då, med disse som har experimenterat med grisnjurer. Och det är ju xenotransplantation, alltså bruk av djurorgan, har ju varit också jobbat med i många år utan att man har fått det stora genombrottet, men kanske det kan komma nå. Spännande. Vad skulle du säga är de största hindren för en fungerande, framförallt transplantationsverksamhet här i Sverige? Jag tycker transplantationsverksamheten i Sverige fungerar alldeles utmärkt. Mm. Vi skulle jättegärna ha fler organ. Det är en stor donationsvilje, men vi har för tiden, tycker jag, mycket bra samarbete. Det största problemet som jag ser det är att vi är sämst i världen när det gäller antal intensivvårdsplatser på våra sjukhus, och det är klart att det är kanske smalsynt att dra det in i en donations- och transplantationsdiskussion, men det påverkar ju sjukvården överlag, och det påverkar ju liksom i andra hand också möjligheten till att ta tillvara organ från folk som avlider på det sättet att man skulle kunna gjort det. Nej, men det är ju många som vill donera. Vi i Sverige har ju, precis som du säger, världens högsta donationsvilja, men det är ju tyvärr väldigt få som får den möjligheten. Du, Henrik, jag tänkte att vi skulle avsluta lite grann vårt samtal här nu. Känner du att det är någonting som jag har missat fråga dig om, eller som du vill komplettera med? Nej, men som sagt, alltså, både med tanke på det vi har sett nu i pandemin och det att vi nu har reviderat vår transplantationslag och nya revisioner är under väg som gör att det inte är lika strikt detta med vad man kan göra insatser på en patient som inte gavner patienten för ett framtida liv, men som kanske kan kunna bättre organkvaliteten vid en eventuell transplantation, så hoppas jag ju att sjukvården får mer resurser så vi faktiskt kan ta tillvara folks donationsvilja. Det tycker jag var bra avslutande ord. Stort tack för att vi har fått prata med dig om njurtransplantationen. Tack själv. Tack.